Det spelar inte så stor roll, det beror sig på vad du gör med den. Alltså jag tyckte det var ganska stor kartan då. Alltså eller? Ja, normal stor karta. Ja, alltså allt är ju relativt. Ja, ja. Ja. Alltså, det beror bara man... på hur du slirkar. Hur långt är ett snöre liksom? Det är ja. Men hur långt är ett rep? Samma sak där liksom. Alltså det handlar ju om att ha mycket vinklar och vrår. Liksom. Vrår också? Det borde du nog kolla upp. Ja, jag har hört att det handlar om att man ska ha en avgrund. Jag vet inte vad det innebär. Men... jag vill ju ha... När man kommer in så säger man... En fin alkov. Hålla kakor. Alltså jag hörde... Jag hörde... Jag vill ha kakor. Fan vad gott. Alla bra pokoloko. Alla bra pokoloko. Alla bra pokoloko. Alla bra pokoloko. Maiki, moloko hiki. Maiki, moloko hiki. Nu låter det bara för så fint. Men jag vill ha kakor. Jag vill ha kakor. Alla bra pokoloko. När man kommer in sen så kan man säga... Alla el. Alla el. Det sista du gjorde, Hubbe, låter som att man försöker berätta för fröken att man äter lim. Maiki, moloko hiki. Kalka. Alla bra pokoloko. Ja, för att man har lim i munnen så man kan inte prata. Alla bra pokoloko. Tre, två, ett. Jaha, va? Är alla inne? Jaha, okej. Okay. Nej, ja! Jaha. Yeah, jag är med Bumbi. Åh, oh, nej. Ja, nu vinner jag streamstime. Åh, oh, nej. Jaha. Vi vann. Ja. Oj, kolla, kolla här, Martin Bums fanbase. Åh, oh, jävlar, ja. Ja, vad vet ni? Här står jag och kollar på oj. Robins fanbase. Ja, ah, det fanns inget. Nej. Nej, det var... No. Don't do it. Va? Va? Vad är detta för jävla... Jag menar att jag inte ser någonting. Ja, jag vet. Jag sa till Robin. Jaha. Ah! Jävlar vad rätt det blev. Jaha. Japp, mitt ställe är bajs. Jag ser en bil. Jag var inte bara på att gömma mig, jag var på att leta. Ja, men hallå! Va? Jag såg det där. Tank the best oh, ja. Program med Kring. Han är här med jävla sko. Jaha. Jaha. Åh, käng på den. Vad fan, kan du sluta? Jag sitter ju för fan fast nu, Hubert. It's slide door. Varför är handtaget så långt ner på den här dörren? Ta på honom. Fan, varför låter det som att golven är ihålig? Han är här. Där ja. Så. Alltså, varför ska ni behöva fucking ganga? En stackars jävla toffla. Fan. Du, det där var ingen toffla. Det var fan en känga alltså. Kängas. Käng på den. Käng, käng. Ow. Oj fan vad det är lådor. Här. Ser du mig hubblet? Mm, jag tror det. Har på den med pena. Oj. Ja. Alltså, oj. Lagom imponerad. Det är som när farsan kollar på en bar. Pappa, pappa, kolla, kolla, kolla. Oj. Ja. Ja, oj. Wow, Claes. Det var ju bra. Claes. Klass. Jaså, du har ritat av pappa du. Ja, ja, oj. Tack, Claes. Vad fan är det här? Många vink. Don't say stuff. Beep up. Nej, nu har ni hittat sekret igen. Nej, det här är har inte... Har ni hittat sekret än? Jag kommer inte... Här kommer inte ens... Jag är för bred. Här kommer inte emellan. Jo, det gjorde man. Nej, det kan man inte. Titt ut. Vad fan? Jag hittar inte ut därifrån. Ah. Fan. Eller vänta. Är det någon som är den där eller? Nej. Alltså, man har så kul med Toffifi. Det har man verkligen inte. Alltså... Sitter ju fast där! What, det finns en helt... Det finns en sida till. Ja, det är ja. Två sidor. Vad händer om man vänder sida då? Oj, här var flygande Doritos. Det är ett nytt kapitel, ja. Den där dörren gick inte öppna. Nu börjar det bli allt om tid, grabbar. Gjorde han en squeaky? Jag tror de på helt andra sidan mappen än vad jag är. Skicka då. Nej, nu är du för nära.
Vänta, har du öppnat? Nej. Jo. Jaha, ja, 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 precis. Ja. Mm. Vad fan gjorde du det? Om du kollar under. Va? Öppnat. Jaha. Mm. Ja. Mm. Annars hade det varit sjukt. Ja, jag tänkte, vad fan gjorde du den jävla game-grej man kan göra, eller? Vänta, va? Är du här? Nej, nej. Nej. Var är du? Ja. Inte där. Är du den? Ja, det är blå där! Eller skjuter jag mig själv? Han var där, var det boken? Oh. Alltså, jag var fan snyggt, alltså jävla cool. Var det boken? Fan, helt chockad, fan. Ja. Nej, vi skulle aldrig kunna tänka mig hur det skulle vara. Alla bla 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 bla. Men vad fan är det jag gör? Hur är det svärföräldrarna frågar när du frågar vad du jobbar med? Ja, vad fan är det du gör? Kalka. Håla. Nej, det var inte roligt. Nej. Oj, hej, välkomna. Oj. Vad fan är det? Det är någon svag här borta. Jag tänkte göra något roligt, men jag ångrade mig för att jag kom på att jag har ingen komisk effekt. Varför ingen kan komisk. Jag inte öppna gick det? Oj. Vad fan, här har jag inte varit. Jag vet inte vart jag är. Alltså. Hult varje gång han hittar ett nytt ställe. Vad fan, här har jag inte varit. Vilken jävla NPC man är och bara flyger till ett annat land. Gå ut på flygplan. Jävla, här har jag inte varit. Jaha, då kommer du utomlands. Jaha, ja, har jag inte varit innan. Jävlar vilken streamer setup han har inne. How do you even do the things? Vad här är inte heller, vad fan är det här? Jag tänker fortfarande bara att du hittar något. Åh jävlar, vad fan är det här för jävla gömma? Jag tror jag hittat den sekreten de hittade, men det var ingen här. Men... Ja, det hade varit något, Agge. Faktiskt, det hade varit jättekul. Tack för att du stängde dörren här. Ja, Torelski. Det blir det. Var det du som öppnade slash stängde en dörr? Nej. Ja, den kan jag ha stängt så här outdoor-grej. What? Tomte. Oj, ja, så kul med Toffifi! Hur ska du alltid bli så små saker? Jag har aldrig varit en liten sak i hela mitt liv. Nu springer han igen. Nu springer han igen. Nej, nu springer han inte längre. Jag dog. Oj, Timmy. Det där ser faktiskt ändå ut som något. Va? Vad menar du med det? Att han blev någon propp ändå. Jag försöker klä upp mig. Det var en unge som går på dagis med askas på och gör en massa, vet du det, hundar och skit. Sen bara, ja. Oj, men det där ser faktiskt ut som något. Han eller något på dagstaden. Det var hela min skolgång. Stockholm. Ja. Men ta inte då, eller... Ja, det verkar ju som att det går bra ändå, Timmy. Ja, men jag gör ju faktiskt det. Åh, jävlar, vilket ställe jag hittade. Nära mig, alltså. Skit, jag sa... Öppna dörren igen så jag kan springa ut. Okej. Okay. Vad ska jag? Tack.
Jag öppnade dörren. Var hittar han? Åh! Nu kan han! Sippy! Sippy! You can do it! Shoo-by! Shoom! 40 sekunder bara! Åh! Jävlar! Jag ska se om jag kan hitta till det stället nu igen. Hallå Edwin! Nej, tyvärr fel. Var fan hamnade du? Här gick jag, ja. Nej, det var jag gjorde jag inte alls det. Här gick jag. Och sen... Nej, jo. Nej. Ja. Yeah. Oh. Jag är hungrig. Ja, men jag har hunger. Ta ett knäckebröd då. Ligger idag och äter mat. Hubbe, kan du försöka göra den här rösten då, eller? Nej. Du måste testa i alla fall att göra det så du kan visa att du har rätt när du pratar med människor som inte vet lika mycket som du. Och du kan liksom visa dem att du vet bättre än dem alltid. Nej, men jag kan inte riktigt ännu. Ännu du? Nej. Jag tycker i alla fall att du försöker ditt bästa. Men om man ska vara... Nej. Men sluta. Kan ni hitta mig eller? En gång hittade jag inte dig, men en annan gång så är jag där. Är du med? Ja, men du slurka. Hilfe. Hubbe. Hubbe. Jag försöker hitta dig, Hubert. Jag hör en massa dörrar som... Ja, är... alltså mitt ställe är bajs, men jag får vara så. Om du... Yeah. Du måste tro på ditt ställe, Hubbe. Ja, men det är grejen att det är massa bevis överallt. Ja, nu vet du ju att det är bevis överallt. Vem ska jag tro på när? Tro på Hubert. När bevisen är här. Och squeaky. Men det är det här som är bevisen. Aha. Oj, vad det lät. Är ni här? Nej. Vad fan är det som fastnar här i spåsen? I spåsen. Slinker in och skrenen. Slinker in, stoppar in pinnen. Är du den du är? Men du är den du är. Och jag är där med. Är ni där uppe? Jag försöker ta mig ut ur ett hål! Nej, jag mår illa. Försöker slirka ur där jag stoppade i pinnen. Fan! Vem var det som kom? Det var nog penaren. Jaha, ja. Men det var någon. Nej, de öppnade ju aldrig andra dörren så de är ju kvar där. Asså. Asså. Ja. Är det Tommy? Ja. Vad fan? Är det har ni sett vad tvättmedlet heter? Nej, vad heter det? Yes. Oj då. Är det Tommy? Hurra. Ja, det är bra. Tack så mycket. Det var snällt sagt. Mm. Jag är sned. Det är ingen som squeakar en enda gång. Jag gjorde det precis. Oj då. Jag har sprungit runt men jag kan inte börja ta hantarna. Kan man gå ut där? Nej. Kan man vara här? Vad var det som lät? Jag vet faktiskt inte. Var det någon som hade sönder en fönsterruta? Men, alltså... Martin Bumme här med? Hej Martin Bumme. I don't like this. Martin Bumme. Får jag din artograf? Min artograf? Jag får din artograf. Aristokratiska artografer. För snälla får din artograf. Där var den! Där har du min artograf. Talsken. Alltså jag letar fortfarande efter bevis. Där som Hubba har snackat om. Men jag tror inte han har lämnat någon bevis. Jag tror beviset ligger i obevisen. Det är inte så mycket bevis här inne, Hubba. Nej, men jag har bytt plats. Jaha, du har bytt en plats. Jag var låst. Om man en squeak då. Åh, va? Åh, nej. Vad fan var du? Ja, en låda på en låda. Va, en låda på en låda? Jag sköt på en sko.
jag sköt han ditt nylle. Ja, jag sköt exakt samtidigt. Fan vad förvirrad jag blev. Jävlar. Står upp i hörnet, liksom Gastro Erita står det och sköt. Det var så jävla tajmat så jag blev chockad. Det är därför, vad fan reagerar du så för? Åh, vad var du? Skit du i det du. Ja, gubbjävel. Kom igen nu Hubbe. Rasmus är bulten. Rasmus lärare. Rasmus lärare. Vad fan är Rasmus? Ja. Hubbes elev. Hubbes slev? What? Slicken in, stoppen in pinnen. What? Jag var en bil ju. Hur fan kom du upp dit? Robin. Ja. Kom här. Vad är du? Vet du, ut i det allrummet där vi spanade typ. Kolla, ser du jävla sneden här pingus? Wow. Jag ser, det är fan någon som har suttit på den liksom, den har stått upp. Den är helt sned. Men det är ingen Pringles, det är pepparkvarn. Du, ska kolla här, ska vi visa vad Bumby var? Vad är du? Pepparkvarn? Kom. Ja, det är fan inte för mig. Kom här, ska vi visa vad Bumby var? Det är det sjukaste jag sett hela... Ja, här uppe var han. Ja, men kolla här. Jaha, finns det en ingång? Fan, han hittade ingången. Ja, det är sekret. Oj! Det är ju en... Man kommer inte ut. Frips. Slinker in. Stoppar in. Var han en bil, eller? Ja. Ja, jag tänkte det. Ja, det var jag faktiskt. Nej, ska ni... Ja, Timmy. Kan du bli där? Ja, Timmy. Du har konsent, Timmy. Nej. Jag kör. Vad fan hände? Ja. Saker och ting. Ja. I fat. Det är nästan för bra alltså. Ja, jag vet. Jag kör då. Välkommen hit Abbe. Hoppas du hade en trevlig stream där. Åh, Rio. Tack så mycket Filippi. Filippi. Jag tror han är på undervåningen. Ja, men här är det låst ju. Ja. Slankar in, stoppar in namnen. Slankar in, stoppar in namnen. Slicker in, stoppar in pinnen. Slankar in, stoppar in namnen. Namnen. Vart är du nu då? Där! Jaså du Hubbe. Ofta du inte såg honom där. Det var lite misstänksamt. Howdy be. För att blåsa som att han inte ser streamen. Va? Oh, du. Va? What the? Är du den? Nej, är du den? Den? Howdy be you, biddy. Oj. Na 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 na. Varför tantar du inte för? Jaha. Ja. Oj då. Jag är förvirrad. Hej förvirrad, jag är Bombi. Det var det roligt. Ja, det var det roligt. Och då måste du verkligen vara förvirrad om du tyckte det var roligt. Jag vet inte var han kan vara. Det finns en till sån här grej här, Robin. Oj, det är PP här. En sån här övergång. Jag har duckit en sån här med V4 Pro. Jag kollar här. Där. Ja. Fan, han kan ju vara där uppe. Space Crab, de byter färg i mitt rum. Jag är inte uppe någonstans. Jimmy tantar ju. Nej, han kunde ha tagit den. Vad var han för något? En tvål, nej, sprayburk, flaska här inne i duschen. Jaha. Eller en spray i duschen än en dusch. Dulchispray.
Ja. Okej, nu får vi vara jävligt. Nej, jag har fastnat. Hur fan fastnar jag som det här? Nej. När ni spanar, kan ni ta er till köket? Jag vet inte vilket hus det är. Bumbi där, ja. In där. Och sen in i dörren där, ja. Precis. Och sen försöker du hjälpa mig. Jag är den som... Jag har en kaffekopp här. Du ser, jag är fast här. Kan du hjälpa mig, Lås? Jag kan gömma mig. Jag vassnar också. Ja, tack. Så, spring och göm dig då. Nu stänger jag. Hej då. Han kanske är den här. Springer efter honom. Ja. Ja, och jag spolar. Hej, jag kan... ha ett bra ställe, kanske. Vad fan? Asså, vem var det som skrika? Nej. Fan, här Toblerone. Brown? Är vi i samma hus? Ska jag gå till andra huset kanske? Ah, det är en trädgårdstomt där. Jag vill inte vara här. Du får ta det här. Nej, du får ta det här. Jag vill gå in du här. Du vill inte. Ja, men nu är det som det är. Lilla tumört. Oj, oj. Det var ju inte... Oj. I didn't live in faxing. Oj, det finns ett tag, fast ni vet inte om det. Du. Oj, jävla förlåt. Ja. Vänta, va? Jag såg inte dig först. Alltså, fan vad jag får bullshit-grejen. Jag hoppade när väl hade kommit upp dit så såg jag inga props. De bara försvann och de syntes bara när jag crouchade. Och jag kunde inte ta dem när jag inte såg dem. Så jag var fast med den kaffegrejen. Men varför crouch-tog du inte dem? Nej, för att de var för högt upp. Så att jag kunde inte ta dem fast att jag crouchade. Jaha. Alltså, det gick inte hur jag gjorde med crosshair. Titta, liksom. Titta, Timmy. Titta. Ser min bra ut? Jag vet inte vad du är, så ja, jag antar det. Vem var det som finns i mitt rum? Står du mig där? Ja. Ja, oh, yes. Mm. Det är bra. Mm. Just det. Just det, vad hörs det? Mm. Squeaky! Ja, det var en squeak alltså. Nej, no, en liten squeak. Vad obehagligt att ditt ansikte stack ut ur väggen här. Kan ni kolla igenom hela skafferiet en gång till? Jag tror inte han är där, för om han hade varit där hade han skrikit. Ah! Oj, vad händer? Ja, far, jag kan inte skala upp med loskonöt. Med loskonöt. Inte ens med kokos eller nöt. Inte med kokos eller nu. Riskle, kyckling, filé, ägg. Sorry for no game, Mr. God Gamer. Tartantat. It's fine, Kim. Tack så mycket för 47 månader. Vi kör game ändå här nu. Vi blev ändå tillräckligt. Hubbe kunde, så det är lugnt. Jag är där uppe. Ja, jag är där. Var någon som finns i mitt rum? Lät han där uppe, eller? Ja. Tyckte det, men jag är inte säker. Tänk om han är... Hejsan, Martin Bomb. Ja, Martin... Bomb. Bobby the Bomb. Bob. Matti the Bomba. Hej, hej. Är du här inne igen eller? Hej, hej, Paul, säg. Hittar du något? Wow, vad fasen var det? Det exploduttar någonstans. Exploduttar? Bra ord faktiskt. Ja. Oj, oj, vad det låter. Streamer room! Oh my god! Varför låter det så mycket? Vad fan, alltså det squeakar inte här där jag är. Så jag vet inte varför jag är här. Ser du någon eller? Jag trodde jag gjorde det. Men det gjorde du inte. Eller? Jag tror vad är det? Ja! Vad var han? Ja, jag är här. Han är en bok. Nej, var jag i bokhyllan och kollade ju.
Ja. Men där hade Robin tur, för att det var låg en bok bakom. Jag har gömt den i soffan. Väggen. Så att när du tryckte Eda så tog du ju den istället för de som stod åt rätt håll. Vilket rum är jag? Vart är jag? Jag vet inte vart jag är. Boy. Det är stress nu! Det är alltid stress när jag är på tubbeten. Åh oh, nej. Ah, jag hatar det. Jag vet inte vad den är. Hur fan ska man kunna... Oj. Det här är ju omöjligt. Kan jag få bli din stressboll? Jag kan vara din stressboll, baby. Jag kan vara din soldat. What the fuck? Nej, please. I am having issues and problems. Ja, det är det. Ah, ni är för trappan. Hubbe! Fuck. Fuck. Frack. Var det du som sa njom? Njom. Wait, what? Fuck! Vad är busy? Vad fan försvann Hubbe? Jag hämtade mat. Hej. Jag håller på att jaga! Det är så jävla dumt. Tack! Jävla gick alltså. Jag anar inte. Fan, vad du kämpade där då. Vad så jävla timing med att du sprang in precis när jag kom tillbaka. Jag har ju sprungit in och ut där 14 gånger. Tre gånger, ja. Förlåt, jag hade gömt den, Anna. Hon är galen. Oj. Jag bara ser och bara, okej, Hubbe står och så bara, Hubbe, kom igen, skjut han då! Jag glömde att jag gömde den där. Oh, wait. Wait. Du ska den. Varför är det tre handkontroller till en tv och alla, eller ingen av dem, en prop? Hud. Slänger in en storm i pinnen. Slänger in en storm i pinnen. Slänger in. Nej, slänger in. Det lär fan. Slänger in en storm i pinnen. Hej Hubbe, varför är du här i mitt sovrum? Sovrum? Hej då. Får du verkligen plats i en sån låda? Nej. Är frågan. Ta det försiktigt med mina köksdetaljer. Fan, skulle väl aldrig... Vad är du rätt? Ja, man skulle väl kunna säga att jag är en propp på ett visst plats. På ett visst sätt. Ja. Hur? Ja, sådär. Hallå. Vad vill du? Va? Oh. Fuck. Zing! Fucking. Two bread! Two bread or not? Two bread. That's the question. Vad? No. Det rullar att nästan till av alla skott la jag på det, men jag har förlorat ändå damage när det kom blod. Ja! Kom igen, Robin. Ja, men jag är inte bra på den här mappen. Det finns så många dörrar och det är min större nemesis. Eller en nemesis än en nemesis. Hur fan har han inte dör den? Jag är en kartellik. Jag vet inte. Fuck. What? Nej, tappar jag bara. Kolla på streamen. Tack så mycket Torelski för den giftade subben. Nej. Nej. Jag skulle vilja aldrig. Kill jag inte. Va? Jag var där inne innan och jag såg att det bara var en sop på sig i hörnet. Ja, du var där inne innan på min stream. Nej, det var där inne. Det fanns tre kontroller. Jag såg ju det faktiskt. Ja, det gjorde du faktiskt.
Verkligen, Bishop. Bombi ville veta hur jag visste man kunde öppna den. Ja. Jag såg det första rundan, men jag har aldrig lyckats öppna den själv. Jag har provat varje runda, det har inte gått. Ja. Icke lätt. Ja, Swepro, gå gärna med i Discord-servern. Ja, och det är det som är kul med livet. Vad fan, börjar du där uppe? Tydligen. Kan man vara där? Tydligen. Varför är inte jag där? Tydligen. Varför är du där? Jag tror att ni spanade inom här, så jag tänkte bara gå förbi och... Nej! Nej! Ja. Vet jag vart jag har dig någonstans? Ja. Jag äter nu. Gott. Är det gott med mat? Jag undrar hur det är tänkt att man skulle kunna förstå det här. Ja, nej! Har du hittat? Nej. Roho. Nej. Jo. Ja. Jo. Åh! Blask. Jag trodde jag hittade. Vart är du vägen? Jag är i badrummet. Jag vill inte öppna dörren. Nu är den öppen. Ska vi döda Hult eller? Ja, varför inte? Ska Hult då? Han död nu. Han gjorde det han försökte med. Jag kollar på streamen en snabbis bara för att se vart Robin är någonstans. Ja, gör det. Ja. Så dumt om det skulle funka så. Kom inte in genom en jävla dörr. Så. Robin, du har inte tantat en gång ens. Nej, jag har inte hunnit jobba med riktigt ännu för jag flög ner från mitt gamla ställe. Så jag har bara sprungit runt och försökt undvika er. Mhm. Så det betyder att du... undviker oss. Det är så jag många dörrar som är låsta. Är lite buggad. Att mappen är buggad? Ja. Varför? När man är på vissa ställen så ser man inga props. Aha. Men var är du då? Jag är en propp. Han är en propp. Han är minst 100 år! Och han blir äldre. Ju mer tiden går. Är det sant? Hitta mig inte. Är Hubbe död? Ja, han ja. Är död. Ja, ja. Fastnade han eller? Ja. Lite grann. Oj, var det som spolade? Oj, förlåt. Ja, förlåt. Det var inte meningen att gå in där när du höll på där. Förlåt mig. Wow! Jag spelade det snedasset. Wow! Jävla dålig låt. Ja, sjukt dålig faktiskt. Wow! Jag spelade det snedasset. Wow! Det är ju låten till... Vad hette den filmen? Den jävla musen som blir nedspolad. Jaha, jag spolade... Jag är en mus som spolades ner. Ja, just det. Vad det jag sa. Jag är en mus som spolades ner och det här heter filmen. Den filmen. Jag vet inte hur många gånger folk har sagt till mig att du ser ut som honom. Att du ser ut som den? Bortspolad åt en annan kostym på sig. Och så är det massa som säger att jag ser ut som honom. Ja, kanske. Men han är ingen tjegg. Nej. Och jag är ingen råtta heller för den delen. Just det, den vill jag ta. Ja. Han har ingen skägg, nej. Titta. Vad fan är du? Du har inte betantat den endaste gång. Ja, jag visste. Nej, det har du. Jag sitter och pratar, det är så trevligt. Kontra! Jag vet att någon av er har varit nära, men jag såg inte vem det var. Jag har betantat 3 gånger nu på senaste 5 minuterna. Tata en gång till. Oj, tiden var slut. Vad fan? Vad var det du? Jag sitter fast i en låda. Nej, jag...
Jaha, och det var den banan. Det var det, tack för idag. Det var roligt. Ja, vi hade ju så trevligt att sitta och prata så att jag glömde bort tiden. Ja, men det är trevligt för dig kanske, mindre trevligt för alla andra. Mm.